Hamidas villa. Hamida har en villa i Värnhem. Hon har 4 rum, ett vardagsrum, 3 små sovrum, ett badrum och ett stort kök. Hon har en grön soffa, en soffbord, en golflampa, gul matta och TV i vardagsrum. Hon har en säng, en byrå, en lampa och en röd matta i sovrum. Hon har en spis, en kylskåp och ett matbord med 2 stolar i kök.